Skicka han till Brasil, han är. Vi har alltså Magic Mike som står bakom oss. Och fick precis höra att matchen är ju i en catchweight på 60 precis. kilo, vilket förklarar hur Dos Santos kan vara så pass stor. Ja. Bra timing där på nedtagningen. Jag gillar verkligen hur Tawana turned the corner där. Det var väldigt snyggt. Verkligen. Snyggt. Snyggt. Inga armbågar hör jag att Tawanas coach säger, vilket kan betyda på att vi då kör med svenska pro-regler. Vilket är en till säkerhetstrappa som vi har här i Sverige. Jag tycker personligen att är det pro så borde det vara unified, men det är inte jag som bestämmer. Nej, detta är något som vi gör här i Sverige när vi har pro-fighters med inte allt för många matcher. Och Dos Santos gör ju sin proffsdebut här ikväll. Och Dos Santos ska ju som sagt vara en väldigt duktig grappler. Men vi ser här hur Hamid lyckas hitta ett sätt att dominera och kontrollera positionen på topp. Nej, verkligen. Dos Santos vänsterarm är helt dödad här av Tawanas crossface, och Dos Santos bör använda den för att försöka få en slags frame. Ja. Trycka iväg lite och skapa lite utrymme. Ja. Men sen med ground and pound så annihilerar du ju lite en duktig BJJ players game så att säga. Och så att man ska inte underskatta vikten av ground and pound. Verkligen. Inte. Verkligen inte. Ja, Dos Santos hittar liksom inte riktigt utrymmet för att kunna ta sig ur situationen han är i. Och Hamid hotar ju också med armbågarna så fort han får utrymme också. Armbågarna som man inte får slå ja, med. Såklart. Men rädslan finns. Ja, exakt. Man kan alltid låtsas. Ja. Snygg brygga där av Dos Santos som nu befinner sig på topp. Tawana är dock aggressiv med sparkarna, så tyckte Dos Santos att de ska sparka tillbaks. Ja. Vilket han gör. Det här är alltid en liten awkward situation här. Liksom när man kan liksom inte bara ställa sig upp, du måste... Nej, man... Oj, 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 intressant spark där, rakt i solar plexus. Den kan jag tänka mig, den är rätt jobbig alltså. Absolut. Den måste vara jättejobbig. Man måste vara försiktig också så man inte stampar i ansiktet, för det får vi faktiskt inte göra i den här regeln. Hade man varit i Japan hade det varit annorlunda. Ja. Väldigt pricksäkert måste jag säga. Verkligen. Av Dos Santos, faktiskt han träffade två riktigt fint. Ja. Och jag menar, Tawana är lite fast här. Jag menar, han kan inte bara... Titta, det kommer en till. Den igen. Ja. Jag gillar den där. Jag tycker den är snygg alltså. Jag tror att den är jättejobbig. Ja, och nu sitter han ju... Han har ju inte heller hjälp av buren där för att kunna ta sig upp. För det hade ju potentiellt kunnat hjälpa honom för att kunna ta sig upp. Men där var han snabbt på fötterna. Mycket bra. Oj, nu svingar de på ordentligt! Fantastiska slag. Han... Dos Santos... Oj, oj, oj! Det känns som att nocken ligger i luften! Ja, kan vi se att Tawana har ett cut här på vänster sida vid ögonbrynet. Ja, det... Men det hände sist också, så att jag menar... Nej, när de stod upp, oj, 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 alltså, de träffade båda varandra. Dos Santos blev lite skakad och liksom fortsatte att kalla på honom. Ja. Nej, men jag tror att vi har två grabbar av samma kaliber här, samma mentalitet, vilket blir
otroligt underhållande för oss som tittar. Verkligen. Och det är ju det man vill se. Kan detta bli en favorit i repris? Det ser ut att kunna bli så. Kör igång med andra ronden. Ja, det är... Oj, båda lever farligt i det stående. Det är Hamid, inget annat än powerslag. Ja, Hamid som den kortare fighten kör mycket overhands. Och det känns som att någon av dem kommer sitta. Vi har Dos Santos som träffade med fin spark där också. Dos Santos ser ut att älska det här. Ja. Hård vänsterkrok. Ja. Nu ser det ut som att Dos Santos har börjat läsa den där över hans högen faktiskt. Ja, han flyttar undan. Mm. Han använder liksom både försvar... Hård kroppsspark. Ja, han provocerar mycket. Ja. Han är ju... Otroligt underhållande. Ja. Kan han få den? Mm. Han hade behövt lite mer driv i den nedtagningen. Allt kan hända, men just nu momentummässigt är det Dos Santos som startar starkast här i rond 2. Men om jag inte minns fel så är det faktiskt lite favorit i repris, för att Hamid hade ju liksom ett lite lägre moment i rond 2 i matchen mot Fabian Ufs, och sen i rond 3 så exploderade han och vände på hela matchen. Ja, på distans så har Dos Santos det. Han har det väldigt bra. Ja. Han har träffat Tawana med många långa tekniker. Ja. Men han kommer lite för nära. Det där det blir farligt. Mm. Ja, han har ju ändå träffat med en overhand flera gånger. Oj, oj, oj! Den högen satt. Oj! Ja, han ska inte be om det för mycket. Nej. För då kommer det komma. Vitesparken sitter. Mm. Han skulle behöva följa upp den också, Dos Santos. Oj, oj, oj! Vilken höger! Jag tror det är över! Där är det över! Och det blir nästan helt tyst här inne. Förutom lite jubel. Där kom det. Ja, till och med jag blev tyst. Ja. Dos Santos, vilken insats i proffsdebuten. Gratulerar till första vinsten. Ja. Domare Madeleine Fagerlind har stoppat matchen 2 minuter och 57 sekunder in i rond nummer 2 till vinnaren på teknisk knockout, Joe Ho, the chosen one, Dos Santos! Ja, som sagt, det var en avsevärd längdskillnad mellan de båda, och Dos Santos utnyttjade det väl.